Leder dina experiment i köket ofta till någon gång till jävligt äckligt? Ja. Yes! Shabba! Gustav här från Jävligt Gott och idag så ska vi göra någonting jag inte gjort förut. Jag ska köra en mukbang. Jävligt konstigt fenomen. Men jag äter ju en jävla massa så att jag tänker att jag kan lika gärna passa på att filma när jag äter och dessutom då svara på era frågor. För det här blir nämligen en Q&A-video. Så min tanke var, jag ställde en fråga igår väldigt sent på Instagram. Vilka frågor vill ni ställa mig om Jävligt Gott och om vegomat i största allmänhet? Så jag tänkte att jag ska sitta här, käka min väldigt snabba, enkla, lite så Asian-inspired sallad. Det är... Ska vi se mina pin-skills här. Vitkål, morot, rucola. Och sen är det också lite syrad morot. Och sen så till det så ska jag käka ska se om jag lyckas ställa den här. Seaweed biff från VegMe. Så det är en riktig jävla kylskåpsrensning där. På det har vi srirachasås och lime. Passa över lite. Srirachasåsen ser ni där. Ser ni? Och sen har jag helt enkelt väldigt enkelt dressat dem i den här glutenfria teriyaki-såsen. Så det är typ som en japansk dressing du slipper blanda själv. Det är väldigt smidigt, tycker jag. Det är inte jättelätt att hitta det lilla hålet. Om jag tittar där istället för där så får ni ursäkta helt enkelt. Men så kan det vara. Får se hur det går. Som sagt, det är första gången. Men vi börjar då. Jag håller på med ett projekt som heter Vego i världsklass. Tillsammans med Världsnaturfonden och Svenska Olympiska Kommittén. Kommer mer om det inom kort. Men jag har fått en fråga som har lite med det att göra här. Om man ska deffa versus gå ner i fett, det vill säga gå ner i fettprocent och behålla muskelmassa. Vad är bäst att äta då? Ja, det man ska göra då. Nu är jag ingen dietist, men jag säger här ungefär vad jag har lärt mig i Vego världsklass, vilket är inte jättemycket, men lite. Så hela poängen är ju att bibehålla muskelmassa och kunna bygga samtidigt som man inte lägger på sig för mycket andra kalorier. Och då behöver du se till att den energin du får i dig kommer från rätt grejer, det vill säga protein och rätt typ av kolhydrater som du behöver, det vill säga inte så jäkla mycket fett och för mycket kolhydrater. Så att käka mycket bönor, mycket tempeh, mycket tofu. Det är mycket spannmål med fullkorn. Och minska på mängden fett, det vill säga du ska inte käka avokado, inte ha så mycket olja i maten. Och inte så mycket nötter heller, för nötter innehåller väldigt mycket fett. Även om det också är väldigt mycket protein. Så det är det effektivaste sättet att laga proteinstabil vegomat utan för mycket kalorier i, helt enkelt. Okej, nästa fråga. Vilken är din favoritrestaurang som serverar vegetarisk mat? Det finns jättemånga olika, men just nu skulle jag såklart säga att det är Basset Burgers där ni kan käka mina hamburgare. Men jag tycker också att Crepeson där ni kan käka mina galetter är jävligt bra. Och Min Mat som är faktiskt min favoritrestaurang där ni kan få tag på sjukt god vietnamesisk mat både till lunch och middag. Gå dit. Vilka basvaror har du i stort sett alltid hemma för att kunna slänga ihop någonting? Och jag skulle säga att några viktiga grejer. Typ pasta, olika typer av spannmål, typ quinoa, bulgur, ris, såklart typ potatis och sånt. Men sen typ citron, färsk citron har jag alltid hemma. Sojasås, någon variant på det har jag alltid hemma. Helst både ljus och mörk, det vill säga både kinesisk, den här svampsojan och japansk, typ kikkoman-soja. Jag har alltid olja, både olivolja och rapsolja. Jag har alltid växtbaserat smör och typ morötter och basvaror. Men jag skulle säga med soja, citron, pasta, potatis och ris och sen typ lök och vitlök så kommer man sjukt långt. Jag har ofta väl ingefära också. Ja, fan jag kommer aldrig lyckas äta. Hur gör folk när de mukbangar? Ja, jag vet inte. Äter du tillskott? Ja, det gör jag. Ni ska få se här. Jag äter de här. Omega-3-tabletterna kan vara från René Voltaire och något annat märke som är gjorda på alger. Där kan ni se. Omega-3 från alger, det är bra. För att äter man inte fisk, vilket jag inte gjort på 12 år, så får man inte i sig jättemycket omega-3 annars. Och den omega-3 som finns i valnötter och linfröolja till exempel är en annan typ av omega-3 som kroppen inte kan ta upp lika mycket. Så det är bra att ha
sånt här. Och sen äter jag det här, om ni är vegan. Det är lite överkurs. Egentligen så behöver man absolut mest bara B12 från det här. Om man är vegan som jag. Men den här innehåller en massa mineraler och vitaminer och grejer som är bra att ha i största allmänhet. Så att jag tycker det känns skönt. Typ så. Bästa vegoersättningen för lax. Jag skulle säga rökt tofu marinerad med noreblad. Det är ganska nice. Så kan du riva den och pressa ihop den om du skulle vilja. För om du vill ha lite extra kick. Nu ska vi ta första tuggan här på vår jättesallad. Kan man se snygg ut som man gör här? Hur svarar man bäst på argumentet att vid en laktovegetarisk kost får i sig all näring men ej vid vegansk? Ja, den stora skillnaden mellan laktovegetarisk kost och vegansk är B12. Och kanske kalorimängd, det är för att ost och mjölk innehåller är mycket mer näringstätt än, eller är väldigt näringstätt. Jag ska inte säga att det är mycket mer, men det är väldigt näringstätt. Men som sagt, B12 kan du få i dig ändå. Så svårt är det. Det är egentligen det enda som finns här. Men man ska också komma ihåg att en anledning till att äta vegansk istället för laktovo. Varför jag blev vegan istället för att vara laktovo-vegetarian. Två starka argument tycker jag. Det ena är, djuren bryr sig inte jättemycket om vad som händer efter de dör. Om du äter upp dem eller inte. De måste fortfarande leva i systemet för att kunna producera allt det här laktovo. Så att om du nu bryr dig om djuren, vilket jag gjorde från början och därför insåg att så här, men det här håller ju inte. Om man ska resonera så här. Så, ja, mår inte djuren jättebra utav laktovo-kost heller. Och det andra är att ur ett klimatperspektiv så är framförallt ost och smör, det vill säga processade mejeriprodukter, sjukt dåliga för klimatet. För det kräver ju fortfarande hållkon som står och pruttar. Och du måste ta väldigt mycket mjölk och koncentrera ihop det för att få ut ost. Typ 10 liter mjölk för 1 kilo ost. Vilket innebär att det har väldigt högt klimatavtryck. Så alltså, ost har högre klimatavtryck än fläsk och kyckling. Där är många, kycklingar släpper inte ut så mycket klimatgaser och så vidare. Så det är ju bättre ur ett klimatperspektiv. Ja, men kycklingar är samtidigt några av de mest olyckliga djur som finns. De lever i 30 dagar i ett stängt litet utrymme för det mesta. Och även ägg är ju en stor del av liksom, kycklingindustrin. För att de äggläggande hönorna, som ni vet, är ju mestadels hönor. Och därför behöver man inte tuppar för de lägger inte ägg. Och därför gasas de ihjäl direkt efter kläckning. Vilket är ju inte supernice. Så för typ för varje äggläggande höna så finns det en tupp. Som inte längre finns. Så att allting hänger ihop liksom. Så att det finns ju poänger med att käka så mycket vegan som man kan. Om du skulle välja två vegorätter som barn gillar, vilka skulle det vara? Köttfärssås går alltid hem. Inga problem. Och min tikka masala går också alltid hem. Inga problem. Gillar de inte tofu, ha i linser bara. Alltså jag har inte träffat något barn som inte äter tikka masalan fast med sönderkokta röda linser. Alltså det är sjukt bra mat och alla äter det. På tal om mat, jag kommer aldrig lyckas äta upp den här tallriken. Oj, om du fick välja en sak på Buster Burgers veganmeny, vilken hade du valt? Min månadsburgare, såklart. Och deras shakes, alltså cheesecake-shaken som kommer. Bästa imponerarrätten att bjuda vegoskeptiker på. Köttbullar på form av färs. Med gräddsås och hela grejen. Ja, det är en. Även full pork igen. Den är faktiskt lättare än man tror. Sjukt gött. Du kan köpa färdiggjord barbecuesås och ha på den. Hur bra som helst. Vad tänker du kring vegetarisk vegansk kost kring barn? Väljer man åt dem eller får de bestämma? Ja, hemma hos oss. Jag fick en annan fråga om det. Vad tycker min familj om det här? Som jag håller på med. Både med att jag lagar så mycket vegomat och äter den. För saken är att min sambo är inte vegan. Hon är typ flexitarian. Vi träffades för 10 år sedan. Då var det här ledde ett helt annat liv. Jag var vegetarian men jag valde inte mina partners på base of vad de åt, om man säger så. Hon är väldigt förstående och backar mig i allting som jag håller på med. Men bara för att jag blev vegan så blev inte hon vegan. Däremot så när jag blev vegan så blev hon betydligt mycket mer flexitarian. För det var ju... Men hon är inte jättestor på vegosubstitut. Vilket alltså är ett problem i mitt liv kan jag säga. Men så därför har våra barn fått välja vad de äter. Och äter blandkost. Så personligen tycker jag att... Om ni bägge två är vegetarianer eller veganer så känns det helt naturligt att era barn gör det. Om ni bägge två inte är det så är det väl upp till er att bestämma hur ni vill göra med era barn. Jag tror på
Alltså, saken är den att vad du än gör så kommer du tvinga in dina barn i någonting. Oavsett om du låter dem äta kött eller inte låter dem äta kött. Så det här med att man ska tvinga på barn sina åsikter, alltså, det gör ju alla. Så att jag tycker att det är lite ett konstigt argument. Men om man tittar rent utifrån vad är bra för barnen. Så att så länge du lagar näringsriktig och varierad kost till dina barn så spelar det ingen roll om den är vegansk eller inte. Så det behöver du inte vara orolig för. Det finns sådana här grejer som funkar för barn också, om de ska få i sig sitt B12. Och sen i övrigt så handlar det mest om att äta en varierad och god kost. Så att det är lugnt, och det har jag inte hittat på själv, det har jag från Livsmedelsverket. Länk här, eller där, ja, ni fattar. De här biffarna är för övrigt sjukt goda. Väg med seaweed-biffar. Vad tror du att du skulle ha jobbat med om du inte höll på med jävligt gott? Jag jobbade ju på... Hur går det här till? Det kommer bli en jättelång video om jag ska sitta och prata och äta samtidigt. Jag jobbade på Fryshuset innan jag gjorde det här som typ verksamhetsutvecklare. Jag har jobbat i ideell sektor i jättemånga år som typ verksamhetsledare, projektledare, arvoderad förtroendevald. Hållit på med politik och lobbying och projektledning och sådana saker. Så med största sannolikhet skulle jag jobbat med typ sånt. Kanske hade hållit på mer med partipolitik, det vet jag inte. Samtidigt så är ju det här med att kunna göra konkreta saker och göra saker på riktigt. Alltså, partipolitik är all ära, men partipolitiken just nu när det kommer till miljöfrågor är väldigt mycket reaktiv. Den reagerar på saker som den upplever att det finns ett allmän intresse för. Där det finns en opinion. Allmän intresse finns ju såklart, men där finns en opinion. Och därför är det personer som Greta Thunberg och andra personer liknande henne och ni där ute som gör konkreta saker, förändrar hur ni beter er och som lägger på era politiker som faktiskt får dem att agera. Och där känner jag att jag kan jobba betydligt mycket mer genom jävligt gott än vad jag skulle kunna göra om jag satt i riksdagen eller något liknande just nu. För då är man ganska bakbunden tyvärr. Hur kommer du på nya recept? Väldigt ofta så har jag, i och med att jag jobbar med det här, så att jag tänker på mat hela tiden. Så att jag har liksom en lång lista, både i huvudet och när jag skriver på papper, på grejer jag är sugen på att käka och testa. Framförallt så brukar jag försöka utgå ifrån, okej, men vad har jag inte gjort tidigare? Vad är jag sugen på? Vad finns det för maträtter som folk verkar gilla ur köttvärlden som verkar svåra att äta veganska än så länge? Sen när jag bestämmer för någon, som nu julas, eller den här med Wellingtonen till exempel, så googlar jag på hur gör man en riktig kött Wellington. Försöker ta reda på alla viktiga detaljer. Vad ska du använda för ingredienser? Vad är det som smakar? Vad är det som, om du tar bort det här, då är det inte en Wellington längre. Och sen förhoppningsvis är ju åtminstone de flesta av de här grejerna oftast ändå fortfarande veganska. Det är oftast bara liksom någon köttdel i en rätt som du då ska byta ut. Då tittar jag på, men om vi tar bort sig då oxfilén i en Wellington, då måste du ersätta den med både utseendet, du måste se till att den ser ish Wellingtonig ut, du måste se till att den smakar ish Wellingtonig, och du måste se till att den känns i munnen, liksom har en textur som en Wellington. Så får man försöka hitta sätt att ersätta den på. Och det är lite det som jag har blivit någon sorts expert på. Väldigt ofta så går det ut på sojasås och rätt substitut. Så är man hemma. Gillar du köttsubstitut mer än broccoli, svamp och bönor med mera? I så fall varför? Jättebra fråga. Som ni kan se gillar jag sallad. Men för mig handlar det inte liksom om köttsubstitut versus grönsaker på något sätt. Och så, det är inte så det funkar. Utan för mig så handlar det om att jag ser inte egentligen mat som... Tittar inte på det primärt utifrån råvaror. Jag tittar på det utifrån helheten. Vad är det för rätt? Jag är fortfarande uppvuxen väldigt mycket i liksom samma värld som alla andra. Och känner mig dragen till samma matkulturer som de flesta andra. Och känner att jag saknar maten jag växte upp med. Och... nyfiken på allt jag ser på tv och så vidare. Och en stor del av de här rätterna går inte att uppleva om man inte använder köttsubstitut. Alltså, skulle jag göra en biff Wellington på bara rödbetor? Alltså, det blir inte riktigt samma sak. Alltså,
När öppnar du en egen restaurang? Och det här går också in med vad är din dröm att uppnå genomslagsmässigt och businessmässigt med jävligt gott? Tack för att ni frågar. Ja, restaurang. Jag funderar på det. Jag satte upp den här restaurangen i Almedalen i somras. Det gick, men det jag insåg då är att det är sjukt mycket jobb att driva restaurang. Det är ingenting som man kan göra samtidigt som man gör allting annat som jag håller på med just nu. Konsultar restauranger, håller utbildningar, pratar med er, gör den här YouTube-kanalen. Utan det är någonting som man behöver göra antingen 100% bara det. Eller behöver göra när man har ett stort team med människor runt omkring sig som kan typ ta hand om det. Och jag kan vara kreativt ansvarig och sånt där. Så att jag tror inte det händer förrän, ärligt talat, om ganska många år just nu. Men jag kan ju istället göra samarbeten som med Bastard Burger, som med Krepsson och en del andra ställen som jag gjort här ett tag. Och se till att min mat ändå finns på restauranger. Och det tycker jag är grymt. Och då på frågan om så här, vart vill jag ta jävligt gott? Så för mig så handlar jävligt gott inte om att jag ska få jobba med mat. Vilket är ju jättekul. Utan det handlar betydligt mycket mer om att jag ska få möjlighet att dels göra så stor skillnad som möjligt och jobba och hålla på med någonting meningsfullt. Och det är det som jag egentligen får ut mest utav det. Och för mig så handlar jävligt gott väldigt mycket mer om idén om att om vi ska förändra världen och få människor att äta bättre så är det väldigt viktigt att vi förstår att det lättaste här, det är att göra det lättare att göra rätt. Det vill säga göra de rätta valen så lätta och attraktiva som möjligt. Det är mycket, mycket lättare än att göra de svåra, de felaktiga valen svårare. Därför att det som händer då är att de människorna som sitter fast i att göra fel, det vill säga till exempel äta mycket kött, de gör ju inte det för att de hatar djur eller hatar klimatet eller hatar sig själv, sin kropp. De gör det för att det är otroligt mycket enklare att äta kött. Alla deras tidigare erfarenheter, alla de känner, alla deras liksom, hela världen är uppstrukturerad efter att göra det lätt för dig att äta kött. Och då är det såklart att om vi då kommer och typ med en stor köttskatt som plötsligt gör kött jättedyrt och börjar hata på köttbönder som ändå är ekonomiskt beroende av sina kor, då blir de här människorna ganska... Det är lätt att derub folk the wrong way. Då är det mycket lättare att komma och visa hur vi kan göra sjukt god vegansk mat. Där det inte ens kommer knappt ens märka att du väljer annorlunda. Och på det sättet så kan vi få folk att välja det bättre alternativet ett steg i taget och knuffa folk lite framåt ett steg i taget. Om du tar typ Beyond Burgaren eller Impossible Burger eller Oomph eller Oatly-produkterna så många gånger du skulle inte ens märka att du bytte ut dem. Och då kommer folk bete sig bättre. Färre djur kommer behöva slaktas. Klimatet kommer få det lättare. Men folk behöver knappt ens välja. Och det tycker jag är skitbra. Och det för mig är det som jävligt gott handlar om. Och vad jag vill sprida mer med jävligt gott. Och det försöker du göra på olika sätt. Genom att för det första se till att jävligt gott blir stabilt. Att det finns en liksom stabil ekonomi i det. Så att jag kan fortsätta hålla på med det. Få ut mer budskap. Och sen har jag tre delar i det som jag försöker prata mycket om. Det ena handlar om att vi ska inspirera. Vi ska visa vad växtbaserad mat kan vara och att det kan vara jävligt gott. Det gör jag via YouTube, det gör jag via bloggen, Instagram, genom samarbeten med företag där vi får ut den här grejen. Genom att hålla utbildningar och öppna folks ögon, genom att föreläsa. Men jag försöker hela tiden hitta nya sätt att göra det på. Det kan vara mat-tv, det kan vara webbkurser, det kan vara större... samarbeten med större företag. Det kan vara samarbeten med festivaler och liknande. Att på olika sätt försöka ta den kunskapen jag har och partnera ihop med stora aktörer som kan få ut det budskapet och visa vad växtbaserad mat kan vara mer än bara sallad och hummus. Som för övrigt är gott. Jag äter sallad just nu och jag älskar hummus, vill jag bara säga. Men det kan vara mer än så. Det andra är att vi måste utbilda. Vi måste visa folk hur man gör det här. Och då är det framför allt, ni får ju väldigt mycket inspiration i privatpersoner genom att typ laga mina recept och sen lära er lite grejer på kuppen. De flesta människor är inte jätteintresserade av att lära sig att laga mat. De är intresserade av att inspireras, underhållas och sen konsumera god mat. De som däremot har ett stort behov av att lära sig, det är proffskockar. Så därför försöker jag utbilda så många proffskockar jag kan. Och att i övrigt hålla kurser för att inspirera och underhålla folk. Sist så måste man också tillgängliggöra. Nu, du vet att det går, du vet hur man gör, men du får inte tag på maten. Hur ska du då kunna äta bättre? Och det gör jag dels genom att jobba tillsammans med företag vars produkter är riktigt bra och möjliggör ett bättre liv för oss konsumenter.
Det gör jag både genom samarbete på bloggen, genom restaurangsamarbeten, genom allt möjligt. För att öka helt enkelt tillgången på, kunskapen om och matchningen typ. Mellan er med behov av alla, och alla de företagen som håller på med och gör såna här grejer. Gör det möjligt. Det tror jag är verkligen nycklarna. Så för mig så handlar det om att driva jävligt gott framåt, om att hitta liksom sätt att göra de tre grejerna mer och bättre. Och så att jag kan fortsätta tjäna pengar på dem. För att helt enkelt kunna hålla på med det. Jag jobbar heltid med det här. Det är inte gratis. Jag har anställda. Jag har lokaler jag behöver ha i. Alltså det är så här, det är inte lätt att göra allt det här. Och då behöver vi hitta sätt att tjäna pengar på det. Och ett sätt som ni kan hjälpa. Och det är egentligen två sätt. Antingen betalar ni. Eller så betalar ett företag för att få ta del av min konversation med er. Det är typ de två sätten som finns. Sen kan ni betala för massvis med olika saker. Ni kan betala för kurser ni går på. Ni kan betala för merchandise. Som den här snygga tröjan. Ni kan betala för Patreons. Ni kan göra massvis med saker. Men ni kan också följa mig. Vilket gör att företag i sin tur vill betala för att synas i mina kanaler. Göra projekt tillsammans med mig. TV-kanaler vill göra saker. Bokförlag vill göra saker tillsammans med mig. Som gör att jag kan få in mer pengar och samtidigt sprida budskapet. För att jag gör inga samarbeten som bara går ut på att ta betalt. Det är inte intressant. Då finns det ingen poäng för er att titta på det eller ta del av det. Och det finns ingen poäng för företagen att göra saker tillsammans med mig. Så att jag får då folk som kommenterar på varför ska det vara så mycket spons? Varför göra det här? Ja, alltså ni är fritt fram välkomna om ni vill köpa mina merchandise eller om ni vill bli Patreons istället. Men någonstans måste ju allt det här som jag skapar skapa någon sorts värde också. Men för mig så är det verkligen en fråga om att göra de här tre sakerna. Inspirera, utbilda och tillgängliggöra för att göra maten människor älskar bättre. Och göra det så mycket och så stort och så länge som möjligt. För att jag tror inte det här är någonting som kommer vara över på typ en månad på något sätt. Nu är det någon som mässar mig här. Det här är någonting som kommer ta många, många år. Men... och det är någonting som behövs i hela världen. Gissas. Så jag säger absolut att jag vill ta jävligt gott och bli så stort som möjligt. Jag vill ta det internationellt. Men det handlar inte om att jag ska liksom få göra en stor grej för mitt eget ego. Utan det handlar om att de här idéerna om att hur vi gör med att människor älskar bättre. Behöver nå ut till fler. Det finns fortfarande jättemånga människor som tror att det inte går att äta och träna på vego. Som inte tror att vego kan vara gott. Som tror att du behöver kött för att leva ett bra liv. Eller som för den sakens skull inte vet hur de ska få till det. Och för alla de människorna så behövs det hjälp. Och det tror jag att jag kan få till med. Men hörni, jag vill äta upp min lunch. Håll koll på Instagram. Jag kommer att hojta nästa gång det blir en ny Q&A. Ni får jättegärna kommentera nedanför. Kring vad ni tyckte om formatet. Ska jag äta? Ska jag inte äta? Vad tycker ni att jag ska äta i sådana fall? Vilken typ av frågor? Vill ni se mer av vissa typer av frågor? Mer matfrågor? Mer politikfrågor? Mer om jävligt gott frågor? Var det rätt längd på svaren? Ska de vara längre? Kortare? Mer länkar? Mindre länkar? Och framförallt, som sagt, om ni vill stötta jävligt gott. Följ jävligt gott. Dela det vi gör i våra sociala kanaler om ni gillar det. Köp vår merchandise om ni vill. Vi har massvis med snygga grejer. Jag länkar det här nedanför också. Bli en Patreon. Kommer mer om det inom kort. Om ni undrar varför vi har varit så tyst om Patreon-kontot på länge. Bjud era vänner på jävligt god mat. Det är det absolut effektivaste ni kan göra. För klimatet, djuren och välmåendets skull. Fan vet jag. Men hörni, ha det fint. Till nästa gång. Dela där, prenumerera där, ha det fint, ciao!